Hur känns det då? Det brukar du fråga alla. Oj, oj, oj. Du drillar! Det kan du räkna med. Hoppas den drar ordentligt i dig. Lite större öring. Vad härligt. Underbart. Drilla i en sån fantastisk miljö också. Kan inte bli bättre än så här. Oj. En gång till. Ja. Så sa, det är öring. Ta den. Ja, jag tänkte fan, öring är kul att få också. Du ville bevisa att det inte var öring. Några gånger så gick jag mot den. Sen bara skvätter det till. Jag fattar inte riktigt. Jag tror den var uppe en gång till. Och kände jag bara, det drog till. Ja. Så satt den där. Ja, skönt. Ja, det var roligt. Tack.